hit nummer 20 är igång och med nummer 1 på prata kommer skrätt i fara förbi det och så kommer ni igen från Gräsvik där det var bra för där kommer skrätt i ner till Ketafa efter sju bade kommer att ta den snart och så kommer det så här rätt fast Niklas Halvorsen kommer gått förbi där Sondre Kjølis hänger också gått på ja det är C4 som har markerat sig inför den och känns rätt på besynet och det är Thor nere och det är Thomas Gretting som där har ledelsen fortsatt. Och det är Thor ytterligare där som är heldig och därmed må medan men hitseiern den går till trapp Thomas Gretting.